bäst av alla. Sofia är bäst av alla. Aha, ni kör så. Nej, splitta. Den var ju god ju. Ja. Du sätter jag vill åka in. Jag vill åka in. Bara så att alla vet att jag vill åka in. Okej. Jag vill inte undra mig bara. Jag vill bara pau. Förstår du kille? Ja. Nej, jag för vi tänker. Vi ska träffa. Vi ska träffa pau. Hallå bloggen. Ja. Pau och det ser chara chara bloggen är det. Det ser jävla ut, men det är så jävla dåligt. Nej. Om någon har sett det på husnycklar, gärna. Nej, sluta. Har du tagit bort dina nycklar? Mina nycklar, är det någon som har sett dem? Är det någon som har sett mina hemnycklar? Kan någon gå in och säga det? Nej! Vad fan gör man? Ah, nu ska jag säga någonting tydligt. Nu ska jag säga någonting här. Jo, jag hittar dem! Vad var de? De låg i min väska. I den här väskan. I den som låg runt min midja. Här. Hur var de då? Lägg. Nej, det blir alldeles för mycket. Kom mycket juice, vi vill ha alkohol i det hela. Jävla fjortisfylla. Jag fyller 14 den 11 november 2011. Så? Nej, jag fyller 20, ni är välkomna. Han hittade en ring. Så jag har vår katt också. De sa att vi skulle ringa veterinären. Hallå, hallå. Nu spyr vi. Men du var ju för försiktig. Nej, jag är för jävla snäll. What the fuck? What the fuck? Nu åker vi hem. Är det bäst att vara? Jag känner att det är 150. Känner du det, Sofia? Jag har inget annat val.